Ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Amen. En läsning från Matteus evangeliet kapitel 4, verserna 1-11. Jesus förde vanden ut i öknen för att sättas på prov av djävulen. När han hade fastat i 40 dagar och 40 nätter blev han till slut hungrig. Då kom frestaren och sade till honom: om du är Guds son, så befall att de här stenarna blir bröd. Jesus svarade: det står skrivet, människan skall inte leva bara av bröd, utan av varje ord som utgår ur Guds mun. Sen tog djävulen honom med sig till den heliga staden och ställde honom högst uppe på tempelmuren och sade: om du är Guds son, så kasta dig ner. Det står ju skrivet, han ska befalla sina änglar och de ska bära dig på sina händer, så att du inte stöter foten mot någon sten. Jesus sade till honom: det står också skrivet, du ska inte sätta Herren, din Gud, på prov. Nu tog djävulen honom med sig upp på ett mycket högt berg och visade honom alla riken i världen och deras härlighet och sade: allt detta ska jag ge dig om du faller ner och tillber mig. Då sade Jesus till honom: gå din väg, Satan. Det står ju skrivet, Herren din Gud ska du tillbe, och endast honom ska du dyrka. Då lät djävulen honom vara, och änglar kom fram och bekännade honom. Varje år följer kyrkan fastan, en tid för reflektion, bekännelse och andlig tillväxt. Reflektion, bekännelse och andlig tillväxt är allt en del av det döpta livet. I den antika kyrkan var fastan en tid för att ploga och att be för de som förbereder sig för att bli
döpta på påsknatten. Det är på grund av den här historien att tänker jag på min egen dop under fastan. Jesus levde också ett döpte liv. Berättelsen som vi hör den här helgen kommer direkt efter Jesu egen dop. Han fördes från floden till öknen för att sättas på prov av djävulen. Fastan är faktiskt baserat på den här berättelsen. 40 dagar och 40 nätter i öknen. Jesu dop och vår evangelium från helgen innehåller livets två olika aspekter. I dopet är vi justus, vilket är latin för rättfärdig. Martin Luther sa att i dopet blir vi som Gud, blir vi gudliknande. På andra ord, vi förvärrar Kristi egenskaper. Men vi vet också att vi har synd och därför är vi pekator. Denna är den lutherska teologen Simmel Justus et pekator. Samtidigt rättfärdig och syndare. I de här två berättelser, den av Jesu dop och frestelse, visar Jesus oss den här paradoxen. Thank you.
Efter att ha skickats från floden möter Jesus djävulen i öknen. Han får tre prover. Den första att befalla stenarna att bli bröd. Den andra att kasta sig ner från tempelmuren. Och den tredje att falla ner och tillber Satan. Varje gång säger Jesus nej till proverna. Däremot finns det frestelse. Han skickades till öknen för att bli frestad av Satan, som kallas både djävulen och frestaren. Nu, det är viktigt med språket när försöker vi att förstå meningen. När texten står att Jesus skickades att bli frestad av djävulen är jag intresserad av den grekiska ordet för djävul som författaren använder. Ordet är diavolo, vilket är där som får vi ordet djävulskt eller diabolical på engelska. I den här meningen är det adjektiv och det är i genitivet. Ett ord som är i genitivet visar besittning och en adjektiv beskriver något. Därför diavolo, djävulskt, är inte någon, men något. Och det tillhör en person. Vi är bekväma med att prata om den Justus-delen av Jesus. Han är Guds son och gudomlig. Men vi är mindre bekväma med att prata om hans mänskliga sida. Med tanke på grammatiken av diavolo kunde det vara att Jesus har en djävulsk sida, liksom oss. Texten kunde stå: Jesus förde vanden ut i öknen för att sättas på prov av den djävulska i sig själv. Detta betyder att vara människa betyder att vara Gud liknande. Och att vara Gud betyder att vara människa liknande. Jag vet inte svaret till detta, men språket som använder författaren får mig att ställa frågan. I Matteus evangeliet upplever Jesus både att vara mänsklig och gudomlig. I honom kan vi lära oss om oss själva, våra tendenser att vara trasiga människor som gör misstag och måste erkänna och ta emot förlåtelse. Och våra tendenser att vara människor skapade i Guds avbild. Den här fastan, låt oss påminnas om paradoxen i tro, som är att vara simul justus et peccator, samtidigt rättfärdig och syndare. Amen. Låt oss be. O Gud, du som utgav din son i oro och ångest och lät honom bli prövad, hjälp oss att följa honom så att vi i kraften från hans lidande och seger kan motstå ondskans alla angrepp genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Och nu öppna era hjärtan att ta emot Herrens
välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låta sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid i Fadern och Sonen och den heliga Andes namn. Amen.